Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Star Wars The Force Awakens här på kanalen med Starstick. Det intergalaktiska äventyret är inte slut. Ett nytt äventyr står framför oss och vad det är, det vet jag faktiskt inte. Så det ska vi ta och ta reda på. Men festen fortsätter. Här är det fullt med partaj. Och de ser fortfarande lika konstiga ut med sina hattar. Varför har ingen hår? Har de rakat huvudet? Jag vet inte. Det är kanske den största frågan. Du fick ingen hatt. Det var taskigt. Passar inte hatten dig? Det känns som att den här struthatten borde passa perfekt på ditt huvud. Ja, strunt samma. Vi ska ta och kolla vad det nya uppdraget är. Jag har ju en liten luring på vad det kan vara. Alltså det kan det vara så att vi ska besöka Luke Skywalker. Eftersom att i förra avsnittet så hittade jag R2-D2. Det är lite, man pusslade ihop kartan med R2-D2 för han vaknade till liv, så att man fick se vart Luke är. Så att jag är ganska säker på att det är Luke vi ska träffa. Jag kan ha fel. Ny text. Epilog. Luke's Island. Yes. Luke's ö, fast det är mer som en planet. Starkillern har äntligen blivit förstörd och med den det omedelbara hotet från The First Order. Ja, nu sitter de med klistret, kan man lugnt säga. Tillbaka på Dakar, R2-D2 har återaktiverat sig själv och avslöjat data tagen från Imperiets arkiv. Och med den datan så har motståndsrörelsen äntligen lyckats pussla ihop kartan som visar vart Luke Skywalker är. Rey, R2-D2 och Chewbacca gör sig själv redo för att åka till åka dit så att de kan hitta Jedi Master Luke och med honom ett nytt hopp. Åh, fantastiskt. Det här betyder alltså att vi ska, wow, det är verkligen semesterpackning det där. May the force be with you. Må kraften vara med dig. Så är det. De glömde den mexikanska hatten. Men de tog med sig surfbräd och massa andra godsaker. Oh my god, vem är det som kör? Är det Chewie? Nej. Vad håller de på med? Jag vet inte. Nej men titta här. Den här ön känner man igen. Så sjukt spännande. Det ska bli jag hoppas att det är massa klurigheter nu här som man får köra. För det är ju som inga fiender. Det borde inte vara fiender. Vad ska jag göra här egentligen? Ja, förutom att träffa Luke, givetvis. Bara inte det här är sådär superkort. Ja, äventyr. Det hoppas inte. Ja, nu känner jag att det kommer ta lång tid att klättra. Ja, så kan det vara. Nu känner jag verkligen att jag har ingen stress. Nu vill jag utforska. Nähä! Då behöver jag ha Admiral Ackbar. Snackbar. 1 av 3! Okej. Okay. Nej, du har ingen enterhake. Jag måste ha Finn. För kan jag byta karaktär? Nej, jag kan inte byta karaktär. Extra. Det här har jag inte kollat på. Varför har jag inte kollat på det här förrän nu? Ibland är jag inte smart. Studs gånger 2 har jag. Stud magnet. Fast interact. Destroy on contact. Super detonators. Okej. Okay. Super steel sabers. What? Kan jag köpa den? Nej, jag kan inte köpa dem nu. Superstyrka. Silly torpedoes. Okej, okay. Tokiga torpeder. Collectible detector. Squeaky voice, va? Disco sabers. Nej, det vill jag ju ha. Ja, den där måste ju låsa upp i något tillfälle. Som sagt, jag hade... Nu kan vi i och för sig, när jag ändå håller på och grejer runt här. Så jag hade faktiskt inte tänkt att jag skulle... Jag måste ha Luke där. Jag hade inte tänkt spela freeplay på, eller att spela in freeplay, utan det om det ska bli av så får det i så fall bli typ på stream eller någonting sånt. Men jag vet att det finns ju vansinnigt mycket att utforska, så att det är klart att freeplay, så det vill man ju göra. Kan Chewie hoppa här nu? Kan du hoppa här, Chewie? Hopp. Nej, vi kastar en granat. Det gjorde vi. Det var duktigt av dig. Så.
Nej, för som sagt, jag vet att det finns vissa som vill att jag ska spela in freeplay, men det är återigen, det är liksom samma, man kör massa samma banor igen. I och för sig så hittar man massa nya grejer och sånt är kul. Det säger ingenting om. Den där kan jag ta. Nej, den där når jag inte. Eller når jag den? Nej, det gör jag inte. Kan jag hoppa och ta den? Det är inte omöjligt. Där nere i vattnet har jag någonting. Jag tror inte att jag... Whoop. Jo, jag fick den. Men det var nog inte så där jag skulle hoppa. Hur skulle... Vänta, där. Nähä, då hoppar jag dit. Ursäkta mig. Så jag var tvungen att offra mig för att få den där. Men här behöver jag ha lite Jedi mind tricks, tror jag, för att kunna komma åt den där. Det kanske jag lär mig. Luke får lära mig sina best tricks. Du är lite för klen för att ta den där, så det får Chewie ta. Chewie får ta den. Vad har vi där? Ah, staven. Chewie, nu får du ta och visa din rå... Whoops! Okej. Okay. Tänkte säga, nu får du visa din råstyrka. Han har ju verkligen råstyrka. En till! Jag drar ut en trapp. Inte en steg, en trapp. Så. Nähä. Du håller den där så att jag kan ta mig upp. Och så kan jag hoppa här. Och så. Åh, hej! Var det ett boink-ljud där? Var det ett boink-ljud? Jag hörde, jag tror det. Jaha. Nu sitter vi i klistret. Det är lugnt. Chewie fixar biffen. Är det någon som kan fixa biffar? Då är det Chewie. Kolla, alltså han är ju starkare än starkast själv. Nej. Så jag behöver inte ta tag i den där. Okej. Okay. Här får du mer delar. Gör någonting kul med de här sakerna. Bygger en... Jaha. En hoppgrej. Vänta. Nej. Det ser så roligt ut när Chewie hoppar. Han ser lite grann ut som en sån här ballerina. Han drar så här ballerinasket. Tänk dig en riktig ballerina eller sån här ett ballettuppträdande med Chewie. Tänk dig Chewie i ballettskor. Vilken syn. Chewie i ballettskor. Vill man se det? Det vill man definitivt se. Det hade varit fantastiskt. Här ska han få vara stark igen. Det är mycket fokus på Chewie. Uff, kolla vilken styrka. Vi förstör egentligen mest med Lukes ö. Men så är vi. Fast vi bygger ju till saker i och för sig. Så att det är inte bara negativt. Vi är ganska schyssta ändå. Där är på ett minikit. Kan jag ta det? Om Ray får kasta den där dit. Och så hoppar vi så här. Och så. Hej, hej. Det är verkligen så här en ballettakrobatik. Ballettakrobatisk show. Jag tror det. Ray med sina akrobatiska konster. Och Chewie med sina trippande små tassar. I ballettsko. Ja, så är det. Jag hade betalat pengar för att se den showen. Det är en sak som är säker. Jag tror att jag ska hit. Nej, den där kan jag inte... Nej, jag ser direkt att jag kan inte hoppa på den. Jag måste göra någonting annat. Nu får du vara kvar där. Och så får Chewie fixa biffen. Det är många biffar Chewie ska fixa. Du kastar bomber. Ja, så kan man också göra. Det händer inte så mycket i och för sig. Nu drar vi här. Ah! Dra tillbaka slangen. Stanna här, Chewie. Nu är showen min. Det är solo show. Kolla, det var lite blommor där. Vad fint. Hej, hej. Jag kliar på näsan också. Åh! Den staven kommer ju från ingenstans. Spännande. Whoops! Whoops, Daisy. Kom igen, Ray. Du fixar det här. Hoppar vidare. Ta det lugnt och fint. Lugn och fin. Ska jag skjuta dem där? Nej. Jag trodde jag kunde skjuta dem. Här behöver jag ha... Behöver ha The Force. Fast den elaka sorten. Vad gör man sig bak i detta bråte? Jag ska bygga ihop någonting. Och då vill jag bygga ihop...
Jaha, en grej. Nej, sluta. Ray. Skämtar du med mig? Okej. Okay. Så. Har vi lyckats med någonting nu? Det har vi. Vi har släppt lös Chewie. Inget ljud från dig. Inget. Nej, han vill inte. Jag måste vara två här för att putta den här. Det här blir lite grann som en sån här linbana grej. Eller nej. Svinggunga. Kom igen. Nej. Vi bara förstör. Känns den här säker? Det tror jag inte. Jag tycker inte det. Den ser inte säker ut. Men det gör ingenting. Nej. Blir det som inte riktigt hoppa. Wow! Hur lyckas jag flyga upp sådär? Ja, pengar har jag fått i alla fall. Chewie, du ska vara där. Ah, jag ser. Chewie ska dra ut en till... En till trappa. Man måste ju faktiskt säga att att Luke Skywalker har ju varit väldigt duktig på att bygga här. Den där ska jag ta. 2 och 3. Har jag missat en sån någonstans? Det kanske jag har. Jag tycker att jag har försökt vara noga. Här behöver jag Phasma. Jag tycker att jag var ganska duktig på att försöka hitta och förstöra saker här runt omkring. Jaha, så nu lämnar vi Chewie där nere alltså. Ah, jag ser den sista fågeln. Jag såg den. Jag missade en blå kloss. Den tar jag. Jag är väldigt nära att få True Jedi. Det hade ju varit magiskt att få True Jedi nu när jag är hos the one and only True Jedi, Luke Skywalker. Där ska vi ha Bussebildoktor, tänkte jag säga. Men han heter inte Bussebildoktor. Vad hette han? Jag döpte honom i förra avsnittet. Där har vi Luke. Kom igen, True Jedi. Yes! Jag får True Jedi precis när det kommer fram till the True Jedi. Oh my god, det är fantastiskt. So nice. Luke. Det är jag. Rey. Du känner inte mig, men du kanske känner mig genom kraften. Jag har en lightsaber. Vem är du där? Ha! Det är jag. Nej, jag tappade armen också. Så sjukt konstigt. Inte en albjörn. Lightsaber. Ja, det är helt underbart. Ta din lightsaber. Titta, känner du igen den? Det här är din. Vad är det här för någonting? Känner du inte igen den där? Den är lite smutsig. Nej, var det inget mer så? What? Det var ju rackarns rackarns. Okej. Okay. Snacka om... Att jag blev lite snopen. Jag hade ju verkligen hoppats på att det skulle vara mer. Men det kanske kommer en till bana. Vad vet jag? Vi hoppar över det så ser vi... Är det bara free play som är kvar nu eller finns det fler banor? Jag har ingen aning. Story mode complete! Nu är det slut på story mode. Nu kan du utforska finish story. Jaha, men nu är det en massa sånt här... Texterna kan jag väl hoppa över. Vi ska göra det. Det kan jag göra. Åh, titta, det kanske kommer mer. Har Finn Jedi-krafterna? Nej, det har det inte. Vem kastar kött? Det är Chewie som kastar en hel turkey. Hel kalkon. Okej, okay, kan vi hoppa över här också? Det kan vi göra. Åh, det är ännu mer! Nice! Nej, men sitter han Snoke och badar med kläderna på. Va? Okej. Okay. Det där är ju ganska roligt. Vi hoppar över också. Ännu mer videos. Det här är ju fantastiskt. Grilla korv. Passa BB-8.
Vad gör du? Oj, nu ska han grilla på riktigt. Den där vanliga elden räckte inte till. Du måste ha en supereld. Ah, titta, de sitter och spelar samma spel som jag har spelat. Eller som jag spelar. We'll go in there. We'll hit that oscillator with everything we've got. Tillbaka till spelet. Aj, vänsan. Okej, kan vi hoppa över något mer? Det är ännu mer. Tryck på den röda knappen, säger Phasma. Oj. Oj, oj. Du sitter i klistret. Ja, du passade jättebra den där hjälmen. Det var ju jättebra. 22,3%. Som sagt, det är ju otroligt mycket kvar till freeplay. Ska man få se Phasma utan hjälm? Nej, hon fick en hink. All right. Rätt ska vara rätt. Ingen tar Phasmas hjälm. Nu är jag på Millennium Falcon. Nu kan du utforska hela galaxen. Det känns ju faktiskt ganska tryggt och bra. Men det vill jag göra i så fall under freeplay. Kan jag... Lorsan the Cars Return. Okej, okay, jag har fått upplåst... Vad har vi... Vad har vi allt mest? Där är något race. Galaxy Map kan vi hoppa till. Där har jag... Jag har ju några planeter som jag faktiskt inte har gjort. Taul. Trouble over Taul. Okej. Okay. De här skulle ju faktiskt kunna köras. Är... Nu ska jag säga, det är fyra stycken planeter som jag inte har kört. Så om det är så att ni vill se när jag kör de här planeterna, så tycker jag att ni ska ta och skriva det i kommentarfältet. Det är Arthon, det är Twon Kitty, det är Kerok och Taul. De är inte spelade. Jag antar att det är, för i och med att det är noll. Noll procent, då kan jag inte ha besökt de här. Det känns så. Eller det känns som att jag inte besökt dem. Ja, så är det i alla fall. Vad har vi mer då? Börjar med att gå på kartan. Hade annat kul. Replay story. Vad har vi där? Där är replay story. Det här är bara banor som... Nej, vad har vi där? Där har vi galaxkartan. Det där är något battle av något slag. Vad är det här för någonting? Det här är... Det vet jag inte. Jag måste gå och kolla. Ja, jag har hur mycket tid som helst. Det här höll ju på att bli ett jättekort avsnitt. Nu var det inte alls lika kort som jag hade tänkt mig. Jaha. Här var det fri. Nej. Jag gick förbi den. Var den här? Här. Vad hände här? Vad ska jag göra nu? Det var ju ett legogubbe i huvudet. Är det någon, att jag kan bygga karaktärer? Kan det vara så? Nej. Okej, så jag ska skjuta asteroider. Varför då? Okej, jag skjuter på allt som rör sig. Vi kör den här gamla klassiken, så skjuta runt ring. Den brukar alltid funka. Okej, jag har 8 kvar. Jag missar ju de flesta när jag gör så där. Men det är lugnt. Jag fixar det här. Nu är det inte många kvar. 5 till. Så. Kom igen nu. Jag fixar det. Jag har det här. Jag kan. Du ska få se. 3 kvar. Och så missar jag hela bunten. Det var någonting som flög. Det var en nallebjörn, eller? En intergalaktisk nallebjörn. I en galax. Långt, långt borta. Kom igen. Jag tror det var nallebjörn som jag sköt. Nu fokuserar jag på nallebjörnen, inte asteroiderna. Okej, okay, kom igen då. Var det där allt? Var det där allt? Jag tror inte det var det. Vad fick jag för det? Snälla, ge mig någonting för det.
Så du menar att jag har skjutit massa asteroider och inte fått någonting? Aha. Ett uppdrag. Avklarat. Aha, det var bara en guldkloss. Jaha, ja. Ja, men då är det väl så här. Jag tror faktiskt att då får vi helt enkelt ta och avsluta det här avsnittet. Som sagt, vill ni se de här andra uppdragen, andra planeterna rättare sagt, vad det nu kan tänkas vara för uppdrag där, det vet jag inte. Är det någonting som vi ska ta och utforska tillsammans, då tycker jag då ska man ta och skriva det i kommentarsfältet, för då gör vi det tillsammans. Och så får vi hoppas att det är spännande. Är det inte spännande, då är det ju så. Då får vi bara acceptera att det inte var lika spännande som vi hoppades. Men det här är slutet för denna episod. Tack för att du har tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. En intergalaktisk, interplanetär stor tumme upp. Och så får man jättegärna skriva kommentar som sagt om jag ska fortsätta köra de andra fyra planeterna. Freeplay, nej. De andra planeterna, det kan jag tänka mig göra. Vad mer? Jo, glöm inte bort att prenumerera på kanalen om man inte redan prenumererar. Och så kolla in vår Instagram som finns länkad nedanför i videobeskrivningen. Så kommer vi ses en helt ny video till nästa gång. Det är oss och Pattan. Hejdå!